Nästa komiker är den mest fantastiska kvinna jag någonsin har träffat. Mentalvården blev mycket tråkigare sen hon försvann. Yes, vi pratar om the heavyweight champion of stand-up comedy. En stor applåd för Ann Westin! Vem är jag lik då? Yeah! Vem är jag lik? Kiki Danielsson, vad fan säger du? Det är Tina Turner, säger du väl? Innan jag skulle gå in så tänkte jag så här, jag måste ladda upp mig lite grann, så bara in med fingrarna i kontakten, bara pff, så pff. Alltså, jag ser kul att det är så otroligt mycket folk. Jag gillar när det är mycket folk. Jag älskar. Och du ska berätta, jag var på EM i Göteborg. Invigningen. 50 000 människor på Avenyn. Fattar ni? 50 000 människor. Jag stod mitt bland de 50 000 och kände bara yeah. Fy fan vad obehagligt. Alltså tänk att stå bland 50 000 människor. Man kunde inte ta sig ut någonstans. Man kunde säga vad obehagligt. Så fick jag säga, nu måste jag koncentrera mig lite grann. Och tänka på något annat så jag inte får panik. Så jag tänker så här, ja men Ann, du ska vara glad. Du står i alla fall inte i Mecka. Fattar ni, i Mecka är det 3 miljoner människor som åker på de här pilgrimsfärderna. 3 miljoner människor. Det är så mycket människor. Det är ofattbart mycket människor. Det är flera mil människor. Ända ut i byarna är det. Tänk att stå bland flera mil människor. Bara stå mitt i dem och så bara, fan, jag skulle ha gått på toaletten. Tänk när man ska ta sig ut därifrån. Bara så här, ursäkta mig, förlåt, jag stod där inne. Jag ska bara på bajamaj här ute. Ursäkta, förlåt. Man får gå flera dagar utan, ursäkta, förlåt. Jag ska bara på bajamaj här ute. Och sen måste man ju säga det på arabiska också, man har ont i halsen. Man håller på, va? Och sen när man är färdig ska man tillbaka sen. Ja, jag var på väg, jag ska bara fram där, ursäkta, förlåt. Får gå i flera dagar ont i fötterna, bara arabiska, bara, jag orkar inte mer nu. Och så man håller på. Kommer man mitt, för jag skulle köpa popcorn också. Ursäkta, förlåt, ursäkta. Ska bara, ursäkta, förlåt, nej, ursäkta, ursäkta. Och så till någon. Men ni fattar det. Det tar ju flera månader innan man är framme. Sen är man framme vid den där stenen. Den stenen där framme, va? Som man ska pilla på. Man säger pill. Sen tar man mobilen och ringer upp kompisar. Ja, jag är framme nu, va? Ja, jag har pillat lite. Ja, jag har pillat nu. Pill. Jag är färdigpillad. Ja. Var är ni då? Ja, nej, jag ser inte er. Vad har ni på idag? Lakan? Nej, det är vi ses om 3 månader vid utgången. Så. Det är så stod jag och tänkte, jag får bara få lugna ner mig lite grann, så blev jag lugn. Så bara, så. Sen var jag ju på och kollade de här olika idrottsgrenarna och jag fastnade ju för en sån fantastisk idrottsgren som, alltså det är verkligen urkraften i människan. Det är spjutkastning, vet ni. Vilken fantastisk, ni fattar, de står med sina spjut och så springer de och så bara, som fattar ni, power. Och så tänkte jag att man skulle utveckla den idrotten lite grann. Man skulle släppa in ett vildsvin på arenan också. Så de fick jaga det vildsvinet. Man kunde ha 400 meter vildsvin. Och springa så bara 400 meter för bara. Och sen bara tjup, och så fuff, och så bara. Så dör det vildsvinet. Sen får de göra en marinad. Så sätta på grillen där, det är på gräsmattan. Och bara grilla och bara doppa grisen i marinad. Och så upp på grillen. Bästa marinad och grill vann. Tänkte jag om man kunde utveckla det. Usch, jag har rört mig för mycket nu, kände jag. När jag är med som människa, jag vill gärna ligga på soffan och se andra röra sig. Det är många av oss som är, man ligger där med öl och chips och bara sitter och skriker på någon jäkel som har gjort, som dessutom har slagit världsrekord eller kommit två nästan världsrekordtider och man skriker så här, men spring då! Han ligger där, det är skitbra, men spring lite grann så du, kom du tvåa, du är ju kass! Man är lite så. Nej, men jag börjar simma i alla fall. Jag börjar simma nu. Jag tycker det är en skön. Det är faktiskt väldigt skönt att simma. Jag rekommenderar för att det, ni vet, man ligger där i bassängen, va? Så man bara ligger, allting hänger helt fritt. Det är som i rymden lite grann. Allting bara hänger fritt och det känns jätteskönt. Man svettas på, man märker inte ens att man svettas för det är ju vatten runt om. Så man svettar ner andra, bara svettar ner där. Man
blad. Okej. Okay. Jo, men allting hänger fri. Alltså, de här hänger som ekolod. Va? Man får akta sig lite så de ankrar fast i botten. Men... gör de det, då ligger man bara för andra. Simma förbi, jag är ju fast här så jag får... Det var flyga veckan. Nej men alltid när jag ligger och simmar så där så kommer en sån här jäkel förbi som simmar så här. Nu skvätter upp vatten, man får så kallsupar och sånt. Och så det här simmet är ännu värre det här. Vad är det för skitsim? Vem har kommit på det skitsimmet? Det är ett insektssim. Fjärilsim kallas det. Alltså det går inte att simma. Jag har provat simma det simmet. Det går inte för att jag grävde mig ner mot bassängbotten och låg fram så här, va? Ja. Det är en sadist som har kommit på det där simsättet. Gått förbi en vattenpöl och en stackars fjäril har legat och hållit på och drunken och bara hjälp mig. Och krävs, va? I vattnet. Jag har stått bredvid och bara tittat och sagt: fan, det där simsättet ska vi ha i EM och VM. Jag kallade det fjärilsim, det var jättebra, skitsnyggt. Ja, det tar vi. Och då tänkte jag, om vi nu ska ha sånt insektsim, då vet jag en bättre insekt som man kan ha. Som är mycket mer spännande att ha på EM och VM. Och det är de här som, ja, de simmar inte, men skräddare. Vet ni den insekten som springer jättefort på ytvattnet? Så här. Har du på VM och EM istället? Man hör så här, ja, Frölander står på startpallen. Han ska springa 100 meter skräddare. Och där går starten. Nej, där sjönk han. Tack för dig.